kaosbygget. Vad snyggt badrummet blir. Vad säger du, Lunkan? Jag tycker det blir kanonbra. Det blir helt perfekt. Jag tycker vi är så nöjda så. Ramåkeriet kommer bli underbart. Är det så? Ja, visst. Ja, vad duktiga de här killarna. Går det bra, grabbar? Ja. Vad fint det blir. Ja. Eller vad säger du, Dille? Ja, faktiskt. Duktiga ni är. Grymt. Ta bilder.